och välkomna till Felonius sällskapsspel. Ja, det är dags att ge oss ut i djungeln igen. Idag ska vi ge oss på Discovery Island från Tactic. Det är ett äventyrsspel för 2 spelare eller om man spelar i lag. Och det är från 12 år uppåt och det är väl nog ett minimikrav skulle jag tro. Uppfinnare är Bo Jakob Malm och Carl Johan Nilsson. Jag vill mena att min version är från 2002. Och det ser återigen en tjock box, men det är nog inte så krångligt som det ser ut. Discovery Island går ut på att du ska leta upp en skatt på den här ön. Du och din motståndare, men ni släpps nämligen ner i fallskärm och ni landar någonstans på ön. Var? Ja, det bestämmer motståndaren och han är den enda som vet var du hamnar. Om jag spelar på den här sidan så sätter han ett kryss någonstans på ön här, var som helst. Sen gör jag exakt likadant för hans del. Och det här kryssen kommer jag sen att följa. Kryss betyder det är hans väg och streck det är min väg. Sen går man en dagsetapp. Och då är det så här att för varje steg du tar utifrån din startposition så lägger jag som motståndare ut vad det är för typ av terräng du går på. Plus att det finns också saker som händer bakom. Och då ser du hur terrängen ser ut. Om det är lövskog, träsk, berg, grus eller tät djungel. Då ser du det. För det är alltså samma som finns på den här kartan. Och som ni ser så ser öarna exakt likadant ut. Men den där är alltså riktning söder-norr och den här är norr-söder. Det är för att man inte ska på något sätt göra lite fel. När jag har lagt ut de här brickorna och du har gått dina upp till 12 dagspoäng. Då kan du börja skönja ett mönster kanske här. Var du befinner dig. Men om du bara befinner dig i tät skog hela tiden. Ja, då vet du inte var du är någonstans. Så går det till. Dessutom, om man nu har valt ett kort så kan man när man kommer fram till en så kallad checkpoint få reda på någonting med hjälp av checkometern. En mycket check apparat kan jag säga. Och jag tyckte den är faktiskt mycket intressant. Man väljer ju alltså ut ett kort som senare kommer att tala om vilken typ av skatt vi letar efter och var den befinner sig. Och det gäller bara att hitta den skatten med hjälp av motståndarens utlagda brickor. För så fort du vet var du befinner dig där och ingenting oförutsett inträffar, då kan du börja gå direkt till de olika checkpointarna. För det är själva vitsen med det hela. Alltihopa ritas på plastfilm så att man sen kan sudda ut och börja om igen. Men ha riktigt vattenlösliga pennor, det är viktigt. Det finns utrustningsmaterial som hindrar dig från till exempel uttorkning. Rep för att då kunna komma lättare fram i berg till exempel. Eller om du skulle råka ut för en olycka så kan det här repet hjälpa dig. Skulle du inte ha någon utrustning utan någon anledning, då får du alltså stå över en dagsmarsch eller 2. Det är sånt som händer. På baksidan så hittar vi också siffror som säger hur många dagsmarschpoäng du går. Och du får alltså inte överstiga 12. Det är hela spelet. Det finns inga tärningar här heller, utan man helt enkelt försöker snurra upp sig och hitta platsen. Givetvis så ska det vara en skärm emellan de här 2 så att vi inte kan se varandras kartor. Och sen, jag har haft mycket roligt med det här spelet med min förra flickvän faktiskt. Vi tyckte det här var riktigt roligt. Man var lost länge kan jag säga. Men det var faktiskt kul. Vi spelade det här ganska ofta. Och om ni ser det, det är ett intressant spel att sitta en torsdagkväll när det regnar ute. Och det går lätt en timme eller någonting och man sitter och svär över att den andra har skickat ner en i fallskärm på fel ställe här i världen. Så är det bara. Ja, klart godkänt. Jag tycker det här är mycket bra och jag rekommenderar det varmt faktiskt, det gör jag. För 2 spelare tyvärr, det är väl det som kan vara lite synd. Men spelar man i lag, 2 man på varje sida,
Då kan man tillsammans komma överens om och hitta lättare kanske. Jag vet inte. Det var det. Tack för att ni har tittat. Hej då!